När du slår ett slag kan du lätt flyga iväg en bit gräs. Detta kallas för en grästorva. Du ska då hämta din grästorva, lägga tillbaka den i hålet som bildats, trampa till lite lätt med foten eller klubban för att jämna till ytan och få gräset att växa fast lättare och snabbare. Detta görs för att hålla banan så fin och rättvis som möjligt. Du ska också tänka på vart du går eller drar din vagn på banan. Du får till exempel aldrig dra din vagn över green. Om du använder bärbag kan du gena över green, men du ska alltid lämna din bag utanför green. Om du hittar skräpet på banan ska du givetvis plocka upp det för att hålla det så rent och fint som möjligt. När du går ner i en bunker ska du göra detta från den platta sidan, som i det här fallet. Detta för att undvika att kanten rasar eller att du skadar dig. Här ser vi ett felaktigt exempel på när jag går ner i bunkern. När jag slår ett slag från bunkern bildas det märken i sanden, både efter slaget och efter mina fötter. Detta ska jag kratta efter mig innan jag spelar vidare. Jag krattar fram och tillbaka så att det blir jämnt och fint. När jag kommer in på green och har slagit ett inspel kan det bildas ett nedslagsmärke. Ett nedslagsmärke är en grop som du ska laga med en greenlagare. En greenlagare ska du alltid ha med en egen, lättillgänglig, till exempel i fickan. Här ska vi se hur du lagar ett nedslagsmärke. Du lagar enligt klockmetoden, det vill säga att du trycker ner greenlagaren runt om hålet och pressar gräset inåt. När detta är gjort jämnar du till ytan lite lätt och försiktigt med putten. Du ska också tänka på rent allmänt att du är extra försiktig på green och speciellt runt omkring hålet. Till exempel när du tar upp flaggan eller tar upp bollen ur hålet så att du aktar hålkanten.